Lite mer. Camilla gör sig redo där nere med målnickaren, eller hur Camilla? Ja, men det ser mycket bra. Du, Karin Andersson, första målet för säsongen och det kan ju bli väldigt viktigt. Du lyckas få en yta där vid den där nickmålet. Alltså, för säsongen har jag varit sån alibi-löpning, men nu kom bollen, så vad är det? Kan du beskriva lite grann då vikten av att faktiskt kanske ta tillvara på de där fasta situationerna när Norrköping ändå har ganska mycket boll? Ja, alltså de är bra på konstgräs. Vi är ju bättre på vanlig gräs, men alltså de får ha bollen så länge de inte gör mål. Vad vill du se annars då här i andra halvlek? Alltså vi ska fortsätta jobba och gå stenhårt in i duellerna och så vi får se hur det spelas. Tack så mycket. Tack.